Tycker det är bra att göra en cover? Ja, men jag tror såhär, många artister börjar ju med covers. Jag menar... Inte bara artister utan bara alla möjliga personer. Ja. Mm. Jag bara kommer att tänka på typ såhär Shawn Mendes. Bieber. Alla. Per Kelly. Finns det någon cover som är liksom blivit stor som du tycker extra mycket om? Du kollar jävla mycket covers. Mm. Vad fan, våran blev typ stor? Vilken? Alltså freestyle. Ja, i och för sig. Ja, du menar den covern? Den är lite stor men... Ja, osäkert svar liksom. Om ni var tvungna att göra en cover nu, vilken skulle ni gemensamt välja? Gemensamt? Oj. Fast det känns lite gammal alltså. Okej, om ni fick välja en varsin, skulle du ta Rihannas? Bitch Bam My Money? Nej. Nej! Det är ju en enkel låt, liksom. Vi har en rolig låt. Love Yourself. Någon schysst M&M-låt. För att en cover ska bli bra, vad behöver man göra? Eller finns det, har ni något tips? Jag tycker så här, covers som är väldigt, alltså man gör något eget av dem. Exakt. Så att det låter som precis. Original. Att man gör faktiskt en egen touch på det. Är det många som gör covers av era låtar? Ja. Jag har sett på YouTube och så ser man massa som gör covers här på alla möjliga låtar. Idol gör ju nästan bara covers och det finns ju jättemånga artister som ni också nämnde som slår igenom med covers från början. Och en svensk tjej som är ett exempel, Sofia Karlberg, har gjort en cover på Crazy in Love som har setts över 14 miljoner gånger. Men det finns även en tjej som har gjort en cover på er låt som är riktigt bra, som jag tänkte visa er. Hon är superduktig. Vad tycker ni? Thank you. I like. Söt också. 10/10. Nice. 10/10. Och tänkte att vi kör en lek nu. Nu kommer ni, nu saknas igen. Så en får vara ensam på ett tag. Jag tar det för jag får någon smak. Så leken är att jag kommer säga en massa påståenden och så ska ni svara vem det är. Vem är det som hatar autotune? Har tappat sina solglasögon i en toalett. Fick skivkontrakt 2008. Du tjuvkikar. Vem är vänsterhänt? Kan lösa kuben under en minut. Alltså, det går bra för dig här, ett poäng. Jag vill inte liksom trycka upp din face på en. Vem pratar i sömnen? Okej, 5-2. Ja, sorry. Så nu är det matchboll. Bra, vi tar igen det. Vem åker hellre buss än flyg? Åh, gud förlora. Nej. Yes! Vem älskar FIFA? Det måste vara den här med det. Nej, jag tror... 5-4. Har en dubbelgångare i Sverige som heter Alex. 5-5. Du fuskar. Sista, nu är det matchboll mellan båda två. Vem förlorar första mars? Förlora? Förlorar. Jo! Yes! Jag är stensäker. Han är lite. Han tar jag. 6-6. Så den som svarar snabbast på den här frågan som har rätt. Den som vinner? Ja. Kommer jag ihåg det? Eller så vi måste vara snabba här. Mm. Alltså lyfta eller svara? Det spelar ingen roll. Har fobi för ormar? Fuck like. Du hade rätt. Ja! Tack så mycket för er tid. Tack så mycket. Tack. Det var kul. Det var kul. Speciellt. Hej! Ha det. I en intervju med Zane Lowe så sa Sam Smith, citat, "This is probably the saddest song I ever written and least radio friendly." Sam Smith ville påminna alla att han kommer från en låt.